Välkommen tillbaka Det här är Nick Agram, jag ska gå igenom andregärdsekvationer som finns i sidan 17-21 i Matematik M3B um, Ja Andregrädsekvationer, du jobbade jättemycket i matematik 2B och matematik 2A Den ser ut så här Ax upphöjt till 2 plus bx plus c är lika med 0. Det här är ju andregrädsekvationer. Okej okay. Det kan hända det kan hända att oh, jag säger det här, A är aldrig blir 0. Därför att om A blir noll det betyder att du har ingen andragradsekvation, då har du en linjär ekvation istället. Eh, vad mer kan jag säga här? Det kan hända att, det, att C är noll. Om säger jag här, C är lika med 0. då har vi bara Ax upphöjt till 2 plus Bx är lika med noll. Men om, om b är lika med noll då har vi bara ax upphöjt till 2 plus c är lika med noll. Okay. Eh, vad det än var om det här eh, det finns olika sätt att lösa den här men den som är viktigast att du, du lärde dig i matte 2b är Pick formel så att om du har x upphöjt till två x X adderar q lika med noll då är du x upphöjt till två, nej förlåt. Sorry, x är lika med negativ p genom två plus minus rutan ur p genom två parentes i kvadrat minus q. De här kan man använda men jag kommer inte använda den här hela tiden. Det beror på att det finns andra sätt att lösa det beror på om C är 0 eller B är 0. Ska vi titta. Här, det första här om jag skulle lika med 0 den här så minus 48 där Minus 48 så ser jag att jag har 3 x 2. Minus 48 är lika med 0. Så ser jag att det är b som är lika med noll. Alltså jag har ingen X. Jag har bara x och till 2 och sen jag har kontant. Kont konstant, inte kontant. Så om det ser ut så här att jag har inget B. Så jag ska bara ringa in den här. Jag skriver om istället, 3x och 7 till 2 är lika med 48. Där. Så vet jag att jag har inget X så löser jag den som en enkel x enkel andragradsekvation. Så dividerar jag det med 3. Dividerar jag med 3. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med eh, 16. Och sen därför att jag har bara x upphöjt till 2 så tar jag roten ur till båda. Så har jag x är lika med positiv negativ 4. Okej. Okay. Så jag, har, jag brukar skriva x sub 1 är lika med 4. x sub 2 är lika med negativ 4. Kay. Här är jag som pq. Där är mitt p, där har mitt q. Därför att du har bara ett x sub 2 till 2 där. Så so, pq-formeln säger så här. Om jag har x till 2, där är px där har mitt q. Är lika med 0 men slutar. Då har jag eh, x är lika med negativt p genom 2 plus minus rutan ur. p genom 2 och p till 2 minus q. Förlåt för det. Den Bygga formel så har vi p är lika med 7 och sen q är lika med 6. Om du tycker att den här är onödigt, den som jag gör det nu, så strunta i det bara. Det är Bara för de som vill repetera alltså. Så har vi X är lika med Vi har negativ 7 genom 2 plus minus ruten ur. Vi har 7 genom 2 upphöjt till 2 subterär med 6. Så har vi negativ 7 genom 2 plus minus ruten ur. Vi har 49 fjärdedelar subtra med 6 förlänger vi med den här med 4. Med alltså fjärdedelar är 2 upphöjt till 2. Tälja nämnaren är 2 men vi har upphöjt till 2 det är därför det är 4. Så har vi negativ 7 Andra delar plus, ja, minus, då är det 49 minus av 24, där är det 25 fjärdedelar. Så har vi negativ 7. Halv 7 genom 2 har vi 5 genom två, X. Så vår x av ett är ju negativ 7 adderat med 5 är ju 2 eller negativ 2 dividerat med 2 så har vi negativ 1. Och sen x av 2 är ju negativ 7 Subterrerar med 5 är negativt Så har vi negativt 12 dividerar med 2 så är det negativt negativ 6. Okej. Okay. Mer exempel. Här, det är inte likt som vi har haft här. Det är inte lika liksom formellt, men det är ju det finns X, det finns uh, 20 och det finns X till 2. så so det är ju fullständig undergräddsekvation så so vi kan använda PQ-formeln Bara att vi måste göra något no annat först. Så so vi har, om jag skulle få, ta fram X och 2 först så so vi har negativ 3, X upphöjt till 2, därmed 3 X därmed uh, Jag tror det är 21 det här. Inte 20. Vänta lite. Men då har jag <laughs> Någonting som jag har missat där Den här är inte 0 Den där är 2 Så Eller 2 Nu ser vi redan att det är eh, På väg, på rätt väg Så om vi har minus 2 där Minus 2 Då har vi negativ 3x och till ytterligare 2 Där med 3 är Där med 3x är Där har vi 8 eller 0 Nu kan vi använda Nästan. Vi ska bara dividera alla termer med negativ 3. Så har vi, eh, den här blir 1 nu då. Så har vi x upp till 2, den här är negativ 1 därför vi har ett negativ där. Då blir det bara x då. Och sen negativ 6 är 0 då. Nu kan vi använda formel Okej, okay. så so pikformeln är har jag berättat här innan. Där. Så vi använder den. Då har vi p är lika med negativ 1 och q är lika med negativ 6. Då har vi x är lika med, ska jag bara göra så här så att vi kommer använda den, lika med negativ, negativt 1 genom 2 plus minus rutan ur negativ 1 genom 2 parentes upphöjt till 2 så är man negativ 6. Så har vi en halv plus minus ruten ur. 1, eh, alltså negativ 1 upphöjt till 2 är ju positiv 1 och sen 2 upphöjt till 2 är ju 4 plus 6. Om du förlänger den här med 4 där. Så har vi eh, 24 plus 1 är ju 25. Så har vi X här nu. Vi skriver X är lika med en halv plus minus 25 fjärdedelar. Så har vi en halv plus minus fem halv. Det är vårt X. Så X sub är ju en halv plus fem halv. Det är ju 6 halv. Det är ju 3. XL2 1 halv minus 5 halv så det är det fyra halvor. Det är negativ 2. Okej. Okay. Ja. Och sen den här är ju det, Jag tror du får göra den här själv. Prova själv. Fi här är ju negativ 8. Och sen Q är 16. Jag ändrar mig så att uh, vi kan göra det. Så har vi x är lika med negativ. 8 genom 2 plus minus rutten ur. Negativ 8 genom 2 upphöjt till 2. 16. Så har vi positiv 8 genom 2 är 4 plus minus rutten ur. Här har vi 8 Genom 2 är det 4 och på till 2 är det ju 16. Minus 16. Så Har jag den här inuti är ju 0, så är det bara 4 som är kvar. Plus minus 0 är ju ingen betydelse. Om du ser bara ett värde som du ser här nu, då har vi x av 1 är lika med x 2 är 4, den heter dubbel rot. Okay. Ja. Och sen tittar vi på den här nu då. Nästa exempel här. Så har vi Minus äh, p är ju negativ åtta. Och sen q är ju sjutton. Så pk-formel x är lika med negativ negativ åtta genom två plus minus Rutan ur. Eh, negativ åtta genom två upphöjt till 2 minus 17. Så har vi 4 plus minus rutan ur. Då har vi 16 minus 17, alltså fyra upphöjt till 2 är ju 16. Så har vi 4 plus minus rutan ur negativ 1. Men om du ska slå negativ 1 eller vilket tal som är negativ mindre än 0 så får du en error. Så det betyder att om du har fått negativ under eh, ruten urtecken då har vi a reella lösningar. Det finns lösningar men det heter komplexa tal, inte reella. Jag ska bara gå tillbaka till den som vi har haft innan, den här tubelrot Om under, under vad heter den nu då? Kvadratrotstecken är noll då får du dubbelrot. Så Om jag skulle generalisera den här nu så roten ur p genom 2 upphöjt till 2 minus q, den i pk-formel då. Om den här är lika med noll så får vi dubbelrot. rot. Om den här är större än noll vi tar, vi får två rötter. Men om den här är mindre än noll, alltså negativ, ej rejäla rötter. Okay? Det är lite repetition om andra grader. Om du känner dig redo, då är det 17 till 21 som gäller, sidan alltså, sidorna. Och sen vi har uppgifterna 1052 till 1068 som vi ska göra. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.